Hej och välkommen till en ny video. Nu var det ju verkligen ett tag sedan jag la upp någonting här, men jag är äntligen tillbaka. Och i den här videon ska jag berätta lite om vad jag har haft för mig den senaste tiden och vad som planeras framåt. Och innan vi drar igång så vill jag bara säga att jag har märkt att det har kommit in massa nya prenumeranter på kanalen under tiden, vilket är superkul. Så oavsett du som tittar, om du har varit här länge eller om du är en av de nyare, så är jag bara så glad att du är här och jag har så mycket roligt och spännande som vi kommer att prata om framöver. Bland annat så har jag jättemycket ny kamerautrustning här i studion, vilket är superspännande. För att jag har ju börjat gå åt en ny inriktning här i företaget. Och om du har hängt med så kanske du vet vad jag pratar om. Och det här är verkligen något som jag har velat göra i många år. Men inte riktigt haft tid, mentalt utrymme eller kanske varit på den kunskapsnivån jag har behövt. Men under 2020 så sa jag så här i en video. Jag älskar ju att filma och jag försöker lära mig mer och mer hela tiden. Är det här någonting som jag kanske skulle vilja göra i mitt företag? Om jag blir bättre och bättre på det här skulle jag på sikt kunna erbjuda kunder, kanske videos till sociala medier. Och nu har jag alltså börjat göra sånt här. Man kan egentligen säga att jag älskar att göra coola grejer med min kamera och då är faktiskt produktbilder och produktvideos en stor del av det, för det är så himla kreativt och kul. Och sen att det också hjälper företag att sälja mer och driva deras business framåt, det är ju verkligen en win-win. Och när det gäller produktfotandet så har jag också jobbat på den fronten för att det är fortfarande så mycket häftiga bilder som jag vill ta och nu när jag har börjat jobba med företag så rullar det på där också. Och om du som kollar vill ha reklamvideos eller produktbilder till ditt företag, då kan ju du också gå in på min hemsida ekbladmedia.com och titta vidare där. På privatkundersdelen i studion har också hänt en hel del för att jag gillar sättet som jag fotar på. Men jag är en person som jag sa som gillar att göra roliga saker med min kamera. Och jag gillar ju många fotostilar. För om man har följt mig väldigt länge så vet man att jag har varit väldigt nischad när det kommer till hur jag har fotat. Men som sagt, jag gillar många olika stilar och känner mer och mer varför ska man begränsa sig. För ju mer man kan erbjuda sina kunder, desto fler kunder kan man potentiellt nå. Och så har jag gått och tänkt att min studio är liten för det är ju inte mycket mer än ytan här och att jag kanske inte får plats och hur ska man göra. Men så har jag pratat med min kompis Elin som är väldigt duktig på sånt. Och sen så har jag jobbat på en liten compact living lösning som blev så här. Så nu är det alltså en helt ny del i min studio där jag fotar med LED-ljus istället för lampor. Och det är lite mer kanske avslappnat, lite mindre poserat. Och jag tycker bara det blir så kul och så bra. Så jag har verkligen jobbat på att utveckla de här bilderna och kommer göra det ännu mer framöver. Men nu är det en del i min setup som jag erbjuder alla mina kunder. Det är också hög tid för utefoto. För jag har ju pratat här på kanalen om att jag tog bort utefotograferingar helt ett tag. För att jag älskade studio och var trött på att jobba mycket i solnedgången. Men nu har jag börjat erbjuda mer och mer utefoto på dagtid som många av mina kunder bokar. Och det är också så himla härligt för som fotograf det kanske inte passar en att vara ute och fota alla vardagskvällar. Men att vara ute och fota på dagtid, om man bara vet vad man gör och hur man ska hantera ljuset så blir det ju jättefint det också. Så det har jag också jobbat på med. Jag har ju som jag sa pausat min podcast Fotopodden för att det som sagt fanns inte tid att klippa videos. Men nu är jag också igång med Fotopodden så i veckan kommer ett nytt avsnitt ut. Och det kan man faktiskt gå in här på YouTube och kolla på. Om man söker på Fotopodden eller klickar länken här nedanför så kan man gå in till min kanal där jag har min podcast. Och det senaste avsnittet så intervjuade jag Nathalie Greppi som är en otroligt duktig fotograf som jobbar just mot företag. Så det var väldigt intressant och spännande. Jag är inte bäst på någonting, verkligen inte, men jag är ganska duktig på mycket. Och just den grejen tror jag har liksom gjort att jag kan överleva på heltid och att jag kan leva bra på det. Jag tycker verkligen att Nathalie är så grym för hon är en av de fotografer som verkligen driver sitt företag på ett jätteinspirerande sätt
som omsätter bra, som är bokad mycket. Och ja, det är verkligen kul att se sådana i branschen eftersom det finns också ganska många som är struggling artists. Och därför var det superkul att ha med henne i podden. Så om du inte har sett det avsnittet så tycker jag att du ska gå in på Fotopodden efter detta och kolla där. Sen så, som jag sa, så har det dykt upp en hel del kamerautrustning här i studion. Det är lite nya objektiv, det är saker för video, det är massa kul och spännande att prata om. Det tänker jag att vi tar i kommande videos framöver. Om du har något önskemål på en video som du skulle vilja se från mig under våren och sommaren så får du jättegärna kommentera här nedanför. Och så hörs vi snart igen i en ny video. Hej då!